Ja, vi ska nu se på det som man kallar för de fyra regnarterna med bruk. Och det är då plus minus gångavdelning. Plus och minus med bruk är egentligen något av det vanskeligaste. Men det är enkelt när nämnaren är lik på de två brukarna. För hvis man ska ta plus och minus på to med brukar så må nämnaren nämligen alltid vara lika stor. Eller ska det kunna få till. Så jag visste ett exempel på plus här med bröka. Jag tar 3 sjudelar plus 2 sjudelar. Och då är det faktiskt så enkelt att när nämnaren är lika stor så kan vi sätta hela grejen på en felles bruksrek, sånt som det här. Vi skriver under. Och så kan vi bara plussa samman de totalen som står där uppe. Så plusset samman täller då. 3 plus 2. Och då blir svaret ganska enkelt. 5 sjudelar. Värre är det inte. Men husk på att det här gäller kun när de två brukarna har samma nämnare. Samma regeln kan brukas när vi har minus. Jag tar ett enkelt stycke med minus här. 7 tolvdelar minus 5 tolvdelar. Här har vi samma nämnare. Vi sätter på felles brukstreck. Så tar vi då 7 minus 5 här uppe. Och får 2 tolvdelar. Enkelt och grejt. Ganging är lätt också med bruka. Här har det ingenting att säga vad täller och nämner är. Det är då ett nytt punkt, ganging av bruker. Då ganger vi bara täller och nämner med nämner. Så hvis vi har 3 fjärdedelar och ska gange det med 2 sjudelar. Så sätter vi allt på en felles brukstreck sånn som det här. En streck sånn. 3 gånger 2 där uppe och 4 gånger 7 där nere. 3 gånger 2 blir 6. Och 4 gånger 7 blir 28. Det går an att få, men vi nöjer oss bara med att låta det stå sånn. Så gång, teller med teller och nämner med nämner. Så är det deling med bruk. Det är också så enkelt när du först vet hur du gör det. Regeln säger nämligen att du ska gange med den omvända bruk. Bruken. Så hvis vi bare bruker akkurat de samme brukene som her, så kan vi skrive opp det. 3 fjerdedeler delt på 2 sjudeler. Og trikset er veldig enkelt. Du lar den første bruken stå sånn som den er, altså 3 fjerdedeler. Så ganger du. Og så snur du denne brøken på hodet. Teller blir nevner, og nevner blir teller. Så 7 skal opp, og 2 skal ned. Og da var jo regelen gang teller med teller, og nevner med nevner. Så nå kan vi sette her på en stor brøkstrekk. 3 ganger 7. 4 ganger 2. 3 ganger 7 blir 21. Och 4 gånger 2 blir 8. Jag ska inte göra något med svaret här. Så det att regna med bruka. De här tingarna här kallas då för de fyra regnarter. Det är ganska lätt. Gange bruka, så gange du teller med teller, nevner med nevner. Deling. Akkurat som ganging, bara att du snur bruk nummer 2.
Pluss og minus med brøker er helt rett frem hvis du har samme nevner på brøkene. Så de fire regneartene på brøkene er også ganske enkel, så lenge du bare har pluss og minus med samme nevner i brøkene. Ok. Det var de fire regnene. Og så som vanlig så lager jeg oppgaver som har med akkurat det her å gjøre. Oppgave 1 har med pluss og minus. Da lager jeg en plussoppgave. Fire nider er lik. Kan ta en B der. 2 sjudeler pluss 4 sjudeler er lik. Så kan vi ta en C som en minusoppgave. 7 tolvdeler minus 4 tolvdeler er lik C. 9 fjortendeler minus 5 fjortendeler er lik. På oppgave 2 så er det ganging. A. 4 seksdeler gange 3 nideler er lik. B. 7 tolvdeler gange en halv er lik. Og på oppgave 3 så er det deling. Først 2 tredjedeler delt på 2 sjudeler er lik. Og så B. 2 tredjedeler delt på 8 nideler er lik. Og sånne her stykker kan du sette opp for deg selv og regne ut, bare for å få øvelse i enkel brøkregning. For det her er jo da de aller enkleste regnestykkene med brøk. Pluss, minus, gange, dele. Løsninger etterpå. Men du bør gjøre den selv før du ser på løsningen.